Sportbladet 16 mars 2018 klockan 18:33 Åre. Sverige vann lagtävlingen under världscupavslutningen, men halva laget har drabbats av den sydkoreanska smittan. Jag tror att både Mats och Hardin har gett mig någon skit, säger André Myhrer. I Pyeongchang tog det slut redan i kvartsfinalen. Men i år gick Sverige hela vägen och vann lagtävlingen i världscupavslutningen för andra året i rad, det trots att halva laget var sjuka. Hardin har varit förkyld sedan OS i Sydkorea och tidigare i veckan hade även Mats Olsson insjuknat. Det är Hardin som har smittat mig, sa han i onsdags. Under lagtävlingen var André Myhrer sjukast av alla. Jag tror att både Mats och Hardin har gett mig någon skit. Jag vet inte vad det är, säger han och fortsätter. Jag var lite sliten idag. Jag har dragits med en förkylning och jag vet inte om jag har feber eller inte. Jag försökte fokusera, men det kändes tufft på start. Det är tur att man har så bra lagkamrater, någon koreaskit. Hardin har heller inte blivit av med den sydkoreanska åkomman, men lyckades precis som lagkamraterna ändå prestera i lagtävlingen. Skönt med något positivt för mig också, så kanske man blir lite gladare. Jag körde runt ganska trött med lite förkylning. Det är någon koreaskit i kroppen, så det var skönt att kunna prestera när man inte är på topp heller, säger han. Åkarna dock inte orolig för resten av helgen. Jag tror att jag kommer att klara några minuters åkning. Det är mer drygt att inte kunna känna att man är på topp, säger Myhrer. Ladda ner Sportbladets egna app nu. Också klockan 00:20 snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app iPhone. Snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app Android. 16 mars 2018 klockan 18:33.